försöker sprida ett seriöst intryck. Men jag har hört, ja, går man förbi köksavdelningen och lyckas snappa upp någonting som kommer ut därifrån, vad är det man hör då? Det är en massa snuskprat. Ja. En oändligt massa snuskprat skulle jag vilja säga. Och jag kan inte för allt i världen förstå hur man kan få en diskussion om fyllningen till en skaldjursbakelse att leda till att huden istället blir sexuellt umgänge på olämpliga platser. Det är lapande bägar och skäggbiffar och hela köret. Ja. Och om det hade kunnat liksom räcka med det här då? Men det gör det inte. Det har ju ballat ur något så totalt, kan jag säga. För jag gick in dit en gång, ja. Och det var då första enda gången som jag vågade sätta min fot där. För vet ni vad jag ser när jag kommer in i rummet där kycklinggrillen står? Nej, ni kan inte ana vad jag ser alltså. Malin Jonsson i delidisken står och hånglar upp en konjaksmedvurst. Ja, hon står och åmar sig mot den där korven. Och då har det väl ändå ballat ur om något. Och man liksom får för sig att det går in och av sig på ett stycke kött nu också. Ja, nej gud, alltså jag blir alldeles till med här nu. Jag måste... Åh, herregud. Ja, nu vill jag ta mig en jävel här. Åh. Ja, ni får ursäkta. Ja, ni ser väl vad jag blir av med? En riktig snuskärring är vad jag har blivit. Jag är ju rökare egentligen. Men hur blir man behandlad som en sådan på det här stället då? Ja, så därför vänder jag mig direkt till dig nu, ja, Jens. Och frågar om du på fullaste allvar tycker att jag ska behöva gå och sätta mig upp i skogsdungen för att ta mina blås. Ja. Jo. För står man utanför personalingången och röker, då blir man ju bortfasad på en gång som om man var en jävla skadedjur alltså. Åh, herregud. Och det här går inte riktigt ihop i mitt huvud alltså. För att sitta på lager och dricka brännvin, det går bra det. Men när det kommer till att röka utanför personalingången, där var det jävligt känsligt alltså. Oj. Ja. Det finns ju en hel del grejer här som man irriterar sig lite på då. Så jag ställer väl den här frågan här och nu. Vem fasen är det som lägger beslag på alla beställningsdosor? Va? Jaså du? Ja, men alltså detta eviga letande. Vi blir ju så irriterade på varandra när man inte hittar på dem. Så jag säger här och nu. Knatte, Fnatte och Chatte på byggen. Eller Simon, Jonas och Niklas som jag också heter. De där doserna är inte till för att sitta ute på Kallagra och spela World of Warcraft på inte. Nej. Ja, nu kommer det fram. Och jag kan ju samtidigt inflika här då. Till Malin, Louise och Ella på Spal. Att jag har full förståelse om ni vill starta ett lag och tävla i SM i tjejrally. Men det lämpas inte att använda palldragarna till att träna på detta på arbetstid, inte. Nej, det är trevligt vetande för dem också, ska jag säga. Ja, nej, jag vet inte riktigt vad som har hänt med det här stället. Ja. Tänk att jag minns, ja, när vi hette OBS. Då var det ordning på grejerna. Men vad heter vi nu då? Coop. Som tydligen står för kooperation då. Vad fan betyder det? Ska man behöva vara någon jävla språkvetare för att kunna handla nu för tiden? Va? Man kan ju åtminstone lista ut vad ICA står för. Inkompetenta clowners aktiebolag. Det är ju inte fullt så smickrande för de stackarna, men det är ju begripligt i alla fall. Så det ska de väl ha en eloge för då. Ja, men det var ju bättre för, absolut. Jag kan ta pantrummet som exempel, ja. Som alla håller sig borta från så mycket som det går. Men på 70-talet när jag började här, då hade vi manuell pant- och väskinlämning. Och där satt vi
Ja, och flickorna. Och så dreglar vi efter vagndraga pojkarna, hörrni. Och svarta borna. Ja, det var fint bosta på den tiden. Oj. Ja. Och det var en jävel i den här vevan som jag träffade dig, Ingeborg. Minns du det? Ja, Ingeborg förstod ni, eller förstår ni, hon stod i fiskdisken hon. 30 kilo röda lökskala hon om dagen, men hon hade hand om kunderna i alla fall. Stod där med sin våg och vägde och skrev med tuschpenna på påsarna. Det var service på den tiden, kan jag säga. Ja. Och arbetsmoralen, den var ju så hög. Men den har ju tydligen försvunnit nu då. För jag har ju sett att en del av er som går att bli gravida här nu. Det är ju tydligen någon slags trend som går det nu då. Och det är ju för sig roligt för er. Men hur var det här med föräldraledigheten då? Alltså, frågan om när det är lämpligt att gå hem i samband med graviditeten. Jag ska säga att när jag skulle föda min Rickard, mitt vatten, det gick det när jag satt i kassan. Men inte fan brydde jag mig det. Jag satt i kassan till mig, ja. Men nu då? Nu ska man ju vara föräldraledig månader innan ungen ens är påtänkt för helvete. Alltså, herregud, hörni. Ja. Och det är ju samma det här gnället om snö och väder som har varit. Och vad är det för jäkla trams då? Snökaoset 98, det var någonting att gnälla över det. Och jag vill ju minnas att den största majoriteten av er här inne satt hemma i stugorna då. Men det var några tappra damer som tog sig hit. Så jag vill ge en extra eloge här till Kristina Olsson, Katarina Lindholm, Ylva Örn, Ingeborg Grönvall och så jag såklart då. Vi gick hit vet, medan ni satt hemma och drack varmoboj i stugorna framför brasan. Det var ordning där. Och vi har ju en sak gemensamt vet. Vi är ju så här riktiga varmoborar. Och det är det som jag tror var det vinnande konceptet för det här stället. Men hur är det nu då? Nu har vi ju till och med värmlänningar här. Och jag behöver väl inte dölja vilka det är jag pratar om, utan det är Maud och Per som jag står och ger i ditt ögon här. Ja. Jajamensan. Det här är ju inte något egentligt fel på det. Så eller? Utan jag vill bara förtydliga. Maud och Per, jag tycker hemskt mycket om er, men jag förstår inte ett ord av vad ni säger. Ja, vad ska vi mer säga då, hörni? Jo, men för fasen, det har ju kommit allmän kännedom att det är en person som ska lämna oss här. Och det är inte vem som helst, eller? Lotta Persson, högsta hönse på livs och färskvarugudinna, har beslutat att lämna oss och söka lycka någon annanstans. Ja, vi blir ju alltid lämnade till slut, så är det bara. Så man ska väl inte vara bitter över det, utan jag vill personligen, Lotta, önskar dig lycka till på ditt nya jobb i Storuman, eller vad det nu var du skulle. Ja. Nu ser jag på er att ni börjar bli obekväma nog med mig här. Ja, så jag ska inte hålla er allt för länge. Men jag vill avslutningsvis påpeka här nu då att ni är väl fortfarande medveten om att jag håller koll på vad ni i personalen köper med er härifrån. Ja, det har jag sagt länge att jag beslagtar en hel del grejer som inte jag tycker ni ska med er. Men det är en person här inne som inte riktigt har fattat det. Så jag vill nu att Tove Krofter, eller hur man uttalar ditt brittiska efternamn, jag vill att du kommer fram hit till mig nu, ja. Att du var i kassan med mig i början här i veckan. Ja, och jag tog en grej av dig som jag inte tyckte att det var så himla bra att du skulle ha med det här. Vi har alltså
En gurka här då. Och så har vi tillhörande här i. Ska vi se. Ja, man kommer liksom in här, köper två grejer. Och det är gurka och ett paket kondom. Eller preventivmedel i alla fall. Och det här tyckte du liksom att det var lämpligt att ha med dig ut, va? Ja, det skulle ju betala såklart, men likförbannat så sitter jag där och håller koll. Men alltså, ja, men ändå så känner jag så här nu att jag orkar inte bry mig längre om vad ni gör här. Så Tove Tove C, ta det här nu och gå och sätt dig igen. Du gör som du vill. Ja. Ja hörni, nu känner jag lite spontant så här att jag skiter lite i det här nu, ja. Så nu tänker jag ta mina gula Blend här, gå ut genom personalingången, sätta mig på lådan där utanför och ta mina bloss. För nu orkar inte jag med det här längre. Tack och adjö för mig hörni.